Vi ska över nu till Filmhuset i Stockholm. För idag så presenteras den svenska filmhösten och över 20 svenska kommande långfilmer är på gång faktiskt. Vi har haft ett ganska dåligt filmår hittills, men nu har vi Cissi Renström Zona på plats i Filmhuset. Vi hoppas på att det är några nyheter som presenteras. God morgon Cissi. God morgon, god morgon. Ja, här står jag med Filminstitutets vd Anna Särner. Och nu är det alldeles folktomt här, men bara om 2 timmar så kommer det att vimla av skådespelare, regissörer, producenter och journalister. För då ska höstens filmer presenteras. Och Anna Särner, hur är dina känslor inför presentationen idag? Jo, men det är ju en fin höst. Vi kommer att visa filmer som har vunnit priser och fått otroligt stort internationellt genomslag. Så vi vet ju redan att det finns väldigt roliga titlar att få visa upp för publiken. Det har ju varit, det första halvåret år var ju ett väldigt tråkigt år för svensk film. Det var en rejäl sänkning av besökssiffrorna samtidigt som biobesöken glädjande nog generellt har ökat. Men vad beror det på att det har gått så dåligt för svensk film de här första 6 månaderna? Ja, det är väl lite olika saker. Dels är ju marknaden svår att bedöma. Det finns filmer som vi trodde väldigt mycket på. Cirkeln till exempel, som visade sig att man inte ville se på biograf. Men sen så tror jag också att det handlar om att man måste få tillåtas när man gör film. Och jag tror att det här är snarare en dipp i en ganska stabil kurva för svensk film. Snarare än att det här är en trend som vi ser. Vad tror du kommer att rädda siffrorna nu i höst? Vilken film är det som kommer att dra mest? Det är svårt att säga, därför att det visat sig att filmer som man inte har trott skulle få en stor publik får en väldigt stor publik, till exempel dokumentärer. Och i höst får vi ju dokumentären om Katarina Taikon. Och det är ju samma tid som Olof Palme, fast det är ur ett arbetarklass och ett kvinnligt perspektiv. Men Olof Palme är ju till och med. Så den tror jag faktiskt kommer kunna förvåna väldigt mycket. Och så har vi Ingrid Bergman dokumentären, och sen så har Kai Pollak gjort en uppföljning av Såsen i himlen, och sen ja, det är både brett och smalt. Ja, men precis, det är som det ska vara. Så att vi får se vad publiken väljer, men det finns många fina titlar att välja på i varje fall. Och avslutningsvis så vet jag att du är väldigt glad över att jämställdheten har blivit bättre i svensk film. Ja, i höst för första gången så kommer filmer som har premiär till hälften, alltså 50%, vara gjorda av kvinnor. Och det här är ju en konsekvens av vår egen stödgivning som har varit så i ett tag, och nu visar det sig på duken. Ja, det blir spännande här framöver att se, och vi återkommer här från Filmhuset och ska prata med 2 heta svenska skådespelerskor som är aktuella i filmer i höst. Tack så mycket för det. Välkommen Cissi.